Vi har ju jobbat nu ett bra tag med att ta fram massor av filmmaterial kring microbit, både på svenska och på engelska. Mm. Och för varje gång vi har gjort nya grejer med den här fantastiska lilla maskinen så har jag blivit mer och mer sugen på att göra ett stort projekt. Mm. Jag med. Och de här tankarna har sammanfallit med att det kom ett paket till mig med min alldeles egna lilla måne. Väldigt fin. Väldigt fin. Jag är lite sugen på att göra ett rymdprojekt. Det låter som ett bra idé. Och jag vet, Nils, att du gillar knappar och mätare. Ja, jag har några. Så det känns som att det här borde gå att förena på något sätt. Det är också så att vi här i vår verkstad på Interaktiva institutet har ett antal lärlingar som jobbar med oss. Och vi har frågat dem om de skulle vilja vara med och göra ett rymdprojekt med microbit. Och det var inte särskilt svårt att övertyga dem. Så den där säger typ felmeddelanden och boom när den sprängs. Självförstörelseknapp. Ett självförstörelseknapp. Ja. Tre stycken. Fint. Och sen typ... Eller om man trycker på knappen så sätter den lowest point ner till noll och då går den hela vägen till noll. Sedan tänker jag att den ska kunna flytta en sån här grej. Mm. Så den pickar det, så åker den. Tryck. Så åker den så. Jag kom på sagt att när den är så på och den sprängs, eller ja, självförstörelsegrejen, då fortsätter den sitta i påläge. Det händer inget. Absolut ingenting händer då. Vi behöver skapa en ny variabel. Vi kanske sänker för lite och vi kanske väntar för kort tid. Det kan antingen skicka över en etta eller en nolla. Ja, en etta då. Så att den är på. Maja, Lukas, Alex och Saga. Det här var ju er idé om vad ni ville bygga för någonting. Och det här är ju vad det blev för någonting. Hur nära tycker ni att vi kom? Utseendet ganska nära. 50%, alltså allting är inte isat än. Nej. Maja, du har hållit på med den här, va? Och nu kommer jag inte ihåg vilken knapp det var man tryckte på. Den. Och då pulserar den och grejer har sig. Ja. Och den styrs av en microbit. Ja. Ja. Och sen har vi en gäng lampor. Oj, kolla. Det här var lasrarna, var det så? Ja. Mm. Och den här mätaren då, den håller ju på att röra sig... Alltså det är väldigt mycket strålning i rymden, så man måste liksom ha koll på det. Ja. Sen ska man stå på. Och nu är det ju mycket strålning. Så att om man är för mycket strålning kan man stå på en sköld. Just när det är något fel i min kod eller... Nej? Det fungerar bra. Fungerar? Va? Lampan är lite dimmig. Så att den går, så nu växer den här ner istället. Så, det är lite så om jag slänger av sköldarna igen, då börjar strålningen gå upp igen? Just, då går den upp igen. Ah. Vi började, jag och Nils, för två... Varsågod. Tack! För två dagar sedan. Och
hade den här idén om att göra ett rymdprojekt med att bygga någonting som vi kunde ta oss till månen. Och nu är vi nästan hemma. Det känns riktigt coolt. Så stort tack till er.